Under järnåldern så var det inte alla som kunde läsa och skriva. Men fynden utav skriften tyder på att en del ansåg att det hade magiska egenskaper, men andra använde runskriften precis som du och jag använder bokstäverna idag. Det finns få runinskrifter kvar idag. Och det är nog för att det var vanligast att skriva på näver, trä, ben och horn. Och det är sånt som förmultnar i jorden. I Novgorod i Ryssland så har man grävt ut en vikingatida stad. Och där har man hittat näver. På de här näverbladen så har man hittat inköpslistor. Man har också hittat kärleksbrev och kärlekshistorier. Och de här fynden finns kvar tack vare att leran har skyddat dem från syre och bakterier. Men det vanligare är att man hittar runor på metaller. Och det kan vara magiska amuletter, men också till exempel på den här skålen. Men det vanligaste folk tänker på när man tänker på runor, det är runor som finns på stenar. Ja, och på stenar har det ju bevarat väldigt bra. Och på dem kan man hitta till exempel historier om långa, långa resor. Vi kan också hitta historier om slag, om vem som äger något och vem som ärvde det.